Och här har vi två stycken. Vi har 687 och ni börjar med en puss. Ja, vi blev äntligen glada, låt mig säga. Ni blev äntligen klara. Hur känns det? Det känns underbart. Och vem var det du pussade? Det är min man Roger. Det var din man Roger. Jag tänkte att ni träffades inte nu under rundan, va? Nej, inte det, inte. Och hur känns det? Otroligt skönt. Vi kommer från Kiruna, så vi har inte haft så där jättemycket cykelmil i benen, så att det har varit lite slitsamt. Vi hade snö förra veckan. Jag tänkte just fråga dig, hur lång är cykelsäsongen hos er? Extremt kort. Och då går man med vilja? Det är mycket vilja. Vi är ganska tjuriga. Ja, men som sagt, bra jobbat och välkomna tillbaka. Tack.